Ja, det var det. Du filmar den? Ja, det är för sent för mig. Ja, du kan vara klar, jag ser det. Du kommer nog inte ändå, för nu står du mitt emellan kameran. Om väl sticker så får vi det. Spela roll. Jag gör ingen. Det är många som inte är där.